Hej och välkomna till Svenska Spels Heja-studio. Svenska Spel och Svenska Handbollförbundet delar årligen ut utmärkelsen Årets Komet till de handbollsspelare som under säsongen har fått sina definitiva genombrott i handbollsligan och SHE. Och som genom sina insatser också profilerat sig som en betydande spelare såväl i sitt lag som i ligan i allmänhet. Priset har delats ut på herrsidan sedan 1990 och på damsidan sedan 2001. I dagens program så kommer vi träffa de två pristagarna som får utmärkelsen i år. Dagens första gäst är IK Sävehofs speldirigent och lagkapten Jonathan Edvardsson. Varmt välkommen Jonathan. Tack så mycket. Du, först så vill jag gratulera dig för du har blivit utsedd till årets komet i handbollsligan. Oj, ja, tack så jättemycket. Vad kul. Ja, det var inget du visste om. Nej, det var det inte. Vad roligt, tack. Hur reagerar du när du får höra det? Nej, jag blir såklart väldigt glad. Man har ju jobbat hårt här hemma och det är kul att det syns. Jätteroligt faktiskt att få det priset. Ja, varför skulle du tro att du får det? Oj, men jag tycker att vi som lag i Sävehof har presterat och jag har varit med på den resan och vi har haft goda resultat och jag har glidit med på det så att säga. Så jag tror det är en av anledningarna. Mm. Om vi går in på lite liksom, din och lagets säsong, hur tycker du att den har varit? Inledningsvis så började ju vi med några matcher där resultaten var lite upp och ner. Men jag tycker verkligen att vi började som lag att utvecklas. Och verkligen, vi ville ju tog liksom tjuren vid hornen eller vad man ska säga. Och förbättrades varje träning. Och så har vi verkligen fått till det nu här på sluttampen. Där vi har blivit mycket bättre tycker jag. Och då har också resultaten kommit. Var det något speciellt i början där som du kände inte gick riktigt er väg? Nej, men det var väl lite oklart. Det var ju några nya spelare och vi har ny tränare och lite roller och sånt som ska sätta sig och lite spelsystem och många ska liksom hitta sin plats. Men nu har det fallit på plats att säga och jag tycker verkligen att det har visat sig. Mm. Något som måste varit väldigt speciellt för dig i den här säsongen är ju också VM i Egypten som blev en enorm succé. Ett VM-silver fick du med dig därifrån. Med lite perspektiv så här några månader efteråt, hur ser du på din och landslagets VM-äventyr? Ja, så himla tacksam och glad för att jag fick vara del av den resan som faktiskt gjorde i Egypten. Och på något sätt så får ju det en att vilja träna ännu hårdare och spela ännu bättre så man får ta på sig den blågula tröjan igen helt enkelt. För att där vill man vara med. En jätterolig upplevelse som förhoppningsvis man får vara med om igen. Mm. Kan du liksom dra några likheter mellan... Du säger liksom i Sävehof så hade ni också nya spelare, nytt spelsystem, ny tränare. Landslaget är väl lite samma sak, att det är en ny generation som har kommit in. Kan du se några likheter däremellan? Oj, intressant. Jo, men absolut. Det går ju att se liknelser mellan det. Och på något sätt att olika roller och sånt ska sätta sig i grupper. Det har vi haft här i säsongen i Sävehof också såklart. Ja. Mm. Du, dina insatser under säsongen har ju också spridit sig ut i Europa och du kommer till nästa säsong inleda ett äventyr i tyska Bundesliga där Hannover blir ny klubbadress. Var det ett steg som du hade räknat med att du skulle ta redan nu eller blev du förvånad när möjligheten dök upp? Det är väl på något sätt något som man som liten kid så att säga sprungit runt i handbollshallarna och drömt om att få spela handboll i Bundesliga. Och nu när den här möjligheten dök upp så blev det ju bara jätterolig chans att säga för mig att försöka ta då. Samtidigt som det är med lite vemod man lämnar moderklubben
Sävehof som man också sprungit runt som en liten kid. Så att med alla de fantastiska lagkamrater och ledare och funktionärer och allting runt omkring. Men samtidigt så ska det bli jätteroligt att försöka ta tillvara på den här möjligheten nu i Hannover i Tyskland. Du säger att Sävehof är din moderklubb. Vad har klubben betytt för dig under de här åren egentligen? Oj. Oerhört mycket. Det är svårt att sätta ord på det. Det är på något sätt ett ställe. Ja, såklart mamma och pappa har uppfostrat en och skolan och allt så. Men det är ändå på något sätt där man, ett ställe där man har uppfostrat till den man är. Och blivit den människa man är. För man har lagt så många timmar i handbollshallarna och på alla olika resor klubben har och liknande. Så att, nej, otroligt mycket har klubben betytt för mig. Mm. Vad skulle du tro blir den största skillnaden nu när du tar steget ut i Europa? Vad är det för skillnad på tysk och svensk klubblagshandboll? Mm. Ja, lite svårt. Det återstår väl att se helt enkelt. Men jag tror mig att det kommer vara ett lite högre speltempo eller bolltempo i Bundesliga som man ska försöka anpassa sig till. Sen så tror jag att det blir viktigt för mig personligen som mittnia kunna göra mig förstådd. Och då innebär det ju att plugga på tyskan lite, helt enkelt. Är det gymnasietyskan som sitter i fortfarande, eller? Precis. Det är bara att gräva fram den nu och börja väcka skoltyskan till liv, helt enkelt. Ja, vad härligt. Härligt. Men du, innan du tar steget till Hannover så ska ni spela klart säsongen här hemma. Ni är mitt inne i ett finalspel och möter då IFK Skövde. Första matchen spelades i tisdags. Jämn sådan får man säga. 38-37 blev det. Vad tror du om era chanser här i slutspelet, i finalspelet? Ja, det är som senaste matchen då. Det kommer avgöras på väldigt små marginaler. Det blir täta, roliga handbollsmatcher som Sävehof eller vårt gäng älskar att spela. Och förhoppningsvis kan vi ta de matcherna. Och nu lyckades vi vinna första matchen. Otroligt roligt. Och förhoppningsvis kan vi rida på den vågen och fortsätta så. Mm. Och som sagt, du lämnar efter säsongen, men hur ser du ändå på Sävehofs framtid? Vad tror du om lagets kommande år? Jag är otroligt positiv. Jag har en positiv syn på den. Jag tycker det är ett ungt lag idag. Jag tycker det är väldigt många som har klivit fram. Och inte minst nu senaste matchen mot Skövde här finalen så kan man ju bara se hur vissa av de unga bara kliver fram. Exempelvis Emil Berlin som är en helt fantastisk match som också har gått hela vägen i Sävehofs handbollsskola eller sen handbollsskolan. Jag är jättepositiv till den framtiden och tror verkligen på Sävehof i framtiden också. Mm. Kan du se dig själv komma tillbaka någon gång? Ja, det hade ju varit en dröm på något sätt att få göra det. Men först väntade jag roliga äventyr på annat håll, men det hade absolut varit en dröm i framtiden för mig. Spännande, hörru. Du, stort tack Jonathan för att du var med här i Heja-studion och stort grattis till utmärkelsen också, årets komet. Ja, jättetack och kul att jag fick vara med. Dagens andra gäst är H65 Hörs vänsternia Isabel Andersson. Varmt välkommen Isabel. Tack så mycket. Du, till att börja med så vill jag gratulera dig för du har blivit utsedd till årets komet i SHE. Oj, jaha. Tack för det. Det var inget du visste om? Nej, det var inget jag visste. Nej. Men du, hur känns det? Nej, men det känns jättekul. Det är väl alltid kul att få någon utmärkelse för den träning man gör. Så att det känns jättekul. Mm. Du, här är fjärde året i följd som en H65-spelare blir årets komet. Varför tror du att du får den här utmärkelsen just i år? Jag vet inte. Men det är kul att det är många H65-spelare som får den. Jag tror det är många som gör den resan som jag har gjort nu och flyttar och tar ett stort steg i sin karriär mot
mot sina mål. Och det är många som har gjort den i H65. Så att, jag tror att det har med det att göra. Och om du tittar på just din egen säsong då, om du skulle få betygsätta den från en 1 till en 10, vilket betyg skulle du ge? Det är också en väldigt svår fråga. Jag brukar väl inte egentligen summera min säsong så där innan den är slut. För nu håller vi faktiskt på med finalspelet. Men kanske mellan en 6 och en 7. En 7 är väl när jag känner att det träffar och att jag presterar bra. Men sen samtidigt tycker jag att jag har lite för mycket för djupa dalar. Och har väl en lite låg lägstanivå än vad jag vill ha. Så jag vill väl bli lite mer stabil. Men när jag har ett stabilt spel så har jag väl en 7. Men jag känner väl fortfarande att det är mycket att utveckla. Och att det fortfarande är långt till en 10. Kan du utveckla det här lite grann? Vad menar du med att du har låga dalar liksom? Det är matcher där man har många tekniska fel, många missar, gör dåligt i försvar eller till och med dåligt när man spelar dåligt med dem i det spelet där man egentligen har sina styrkor. Då känner jag väl att det är väl där man ska kunna gå tillbaka till sina starka sidor och prestera bra. Så det är väl de bitarna jag vill förbättra. Du, under säsongen så här så har du fått ta en lite större roll i H65-hör. Var det något som du hade förväntat dig när du gick in i den här säsongen? Ja, men det var det väl. Jag visste ju tidigt på försäsongen att det var skador på de andra spelarna på min position. Så att jag insåg ju rätt snabbt att jag skulle få spela mycket. Och sen har den här skadeproblematiken fortsatt egentligen hela säsongen i vårt lag. Så att det har blivit extremt mycket speltid. Och det gillar jag. Jag gillar att spela matcher. Och jag tycker att det är på matcherna man sätts på prov liksom, och får visa vad man egentligen har tränat på under veckan. Liksom. Så att, ja, det var hinner, hinner du med någon återhämtning när det har blivit så mycket? Jo, men det tycker jag. Jag försöker få in en vilodag i veckan där jag inte tränar alls. Sen nu på slutet har det ju blivit mycket och det känner man ju att det börjar bli slutet på säsongen. Så det ska bli skönt med lite sommarlov? Ja, det ska det väl. Nej, jag klagar inte. Det är jättekul att spela. Vi vet inte. Vi spelade ju många slutspelsmatcher och vi spelade 5 semifinaler, 3 kvartsfinaler och det kan bli 5 finaler nu. Och bara det är ju 13 extra matcher jämfört med vad de som inte spelar ett slutspel får göra. Så att det är bara kul att spela, men det ska bli skönt med lite ledigt också. Mm. Du är inne på det. Ni är ju mitt inne i ett finalspel där ni möter Skuru. En klubb som du själv har representerat tidigare. Vad tror du om era chanser här i finalen? Nej, jag tror det är rätt öppet. Alltså kan vinna och jag tror det kommer bli 5 matcher. Sen så har vi kanske en lite större bredd än Skuru just nu. Lite fler bättre spelare på fler positioner. Men samtidigt har ju Skuru en enorm rutin. De har varit med i slutspel många gånger förut. Så att, ja, det är rätt öppet. Men jag tror också att det blir det laget som sätter försvar och målvaktsspel som vinner. Och i måndag så var det Skuru som satte sitt målvaktsspel och det visade sig bli fällande för oss. Så att vi får se. Var det här ändå någonting som ni hade liksom, det är klart man har en förhoppning om att ta sig hela vägen till final, men hade ni det på känn under säsongen också att ni skulle gå så här långt? Nej, alltså just att vi har haft så mycket skador och problem på vägen så har det verkligen sett mörkt ut vissa perioder och det har varit tufft, men samtidigt så har vi liksom lyckats ta poäng de matcherna vi ska. Vi har inte gjort några bottenmatcher och förlorat mot lag som vi egentligen borde vunnit mot och så, utan vi har förlorat de seriematcherna mot topplagen som man skulle kunna göra. Men sen när vi kom, det var ju rätt öppet inför slutet där på säsongen vilket lag som skulle ta första, andra, tredje platsen i serien. Och då tar ju vi tredje platsen lite olyckligt och får ju Sävehof i semifinalen. Och då blir det ju
lite tyngre eftersom de var ju tippade att gå mycket längre. Så att, ja, vi är nöjda att ta oss hit, men vi vill ju mycket mer nu när vi är här såklart. Ja, men det förstår jag, det förstår jag. Om man tittar på din egen säsong igen då, du har också fått chansen i landslaget. Hur har det varit att liksom komma in i de sammanhangen? Det är ju svårt att ta sig in i ett landslag. Det är ju många rutinerade spelare framför sig liksom. Och jag har tuff konkurrens på min position. Och sen har jag varit med rätt många år nu, många samlingar på sidan i extra, såna här extra spelare, utvecklingsspelare, talangspelare och allt vad det heter. Så att jag känner väl att jag vill in i det riktiga laget snart. Men samtidigt förstår man ju att det tar ju tid och man ska ju prestera också. Och det är det enda jag kan påverka, att hela tiden göra så gott jag kan och utveckla de sakerna som vi har kommit överens om att jag ska bli bättre på. Känner du att du har stärkt dina kort under den här säsongen? Ja, men det tycker jag. Innan tidigare säsonger har jag ju inte varit en startspelare i SHE och då är det ju svårt att ha en landslagsplats. Men nu tycker jag att jag har etablerat mig på den här nivån och såklart ökar det chansen att få prova på landslagsspel. Mm. Om du tittar på din egen framtid då, vad har du för mål med din satsning? Alltså jag brukar inte prata om framtiden så mycket och jag vet inte, jag har aldrig haft några så här speciella mål eller drömmar när jag varit yngre, utan jag har hela tiden försökt vara på en plats där jag trivs och kan prestera och känner att jag hela tiden utvecklas och blir bättre. Och jag kom hit för 2 år sedan och känner att jag har tagit stora kliv, men att jag fortfarande har lång bit kvar. Och samtidigt så det vore dumt att lägga ner så här mycket träning och tid och energi på någonting om man inte har mål att ta sig vidare. Så att det är klart jag har mål att någon gång byta lag till ett bättre lag och spela på en högre nivå. Men jag vet inte exakt var. Nej. Men som sagt, du har haft en fantastisk säsong. Ni är inne i finalerna och du är årets komet i SHE. Det är ju i alla fall ett kvitto på att andra tycker att det går väldigt bra för dig. Ja, det är jättekul. Det är det. Absolut. Du Isabel, stort grattis till den här utmärkelsen och till framgångarna under året och lycka till i finalspelet nu. Stort tack. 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 Finalspelet i både SHE och handbollsligan är i full gång och ni ser matcherna på C-more. Vill ni veta mer om Svenska Spels sponsring så kan ni gå in på om.svenskaspel.se/sponsring och läsa mer. Stort tack för att ni tittade.